Varmt välkomna ska ni vara till den här debatten och diskussionen kring hållbara investeringar. Med mig i studion har jag Sascha Beslik, du är ESG-expert. Varmt välkommen. Tack. Och Adam Kostal, du är noteringschef på Nasdaq. Välkommen. Tackar. Först och främst, ni har båda jobbat inom finansbranschen i många år. Sascha, vi börjar med dig. Hur har branschen ändrats sedan du började? Ja Det är kanske framförallt ESG-parametrar som har kommit in i spelet i finansbranschen de senaste... Det har ju pågått länge, men de senaste 3-4 år så har ESG blivit mer rumsrent och det har jag accepterat. Och det har blivit nästan som en liten explosion av både hur företag ska jobba med det här men också hur man investerar i fonder och aktier som har den här typen av beteckning, då, både i Sverige och internationellt. Så man kan ju sammanfatta det kort och säga så här. Från att ha varit ute i kylan så är ESG nu en del av den finansiella liksom, kroppen globalt. Mm. Hur är din bild av det här, Adam? Ja men absolut, det har ju utvecklats enormt snabbt de sista åren. Från att det har varit något man har diskuterat så är det nu en verklighet och jag tror förhåller man sig inte till den så går man miste om väldigt mycket. Och det, är det tror jag våra bolag som är noterade hos oss inser nu. och måste kunna kommunicera. Men det är inte bara till marknaden. Det är flera stakeholders. Det är anställda, det är partners, det är kunder. Så man måste liksom förhålla sig till ESG, inte bara ur ett aktiemarknadsperspektiv men ur ett helhetsperspektiv. Och det är, är inte nice längre. Vem är egentligen som ska ta största delen av ansvaret för att få en mer hållbar värld? – Vi börjar med dig, Sasha. Ja, det är ju det här är ju det är joint effort, det är alltså, vi måste göra det här tillsammans. Och det är klart, Finanssektorn är ju kanske en av de få sektorer som är så pass global och har möjlighet att i och med att vi kan omallokera kapital så har vi också möjlighet att påverka kanske förändringen mycket snabbare och framförallt i relation till att vi ska ställa om de sektorerna som vi vet är de tunga sektorerna när det gäller utsläpp, alltså koldioxidutsläpp och, och beroende av fossila bränslen. Som framförallt där jag upplever att finanssektorn har den stora möjligheten att bidra och påverka och inte bara hantera risker men också tjäna ganska mycket pengar. Sen har vi politikerna och det får man ju inte glömma att svenska eller europeiska eller nationella politiker har ju ganska mycket begränsat mandat i och med att de är begränsade i och med att de är nationella. Finanssektorn är global och där har vi större möjlighet att omallokera kapital. Adam, håller du med om det? Ja, men Verkligen, och sen är det ju inte bara ett. Det är ju liksom alla bokstäver i hela sammanställningen för att säkerställa att det blir en omställning. Och så att Man har ju sett i USA väldigt mycket fokus på GET eh, under pandemin med Black Lives Matter. Och Där tog vi ett initiativ som börs, att ställa högre krav på börsen när det gäller diversity. Men perspektivet är samarbete. Och, och Sen är det också att sätta tydliga standarder. Det är där som är utmaningen. för Nu sätts det olika standarder. Det är väldigt svårt för små till mellanstora bolag bland annat som inte kanske har resurser att leva upp till de här så Att sätta gemensamma standarder som är tydliga och nåbara inom de olika områdena tror jag är enormt viktigt. och Där krävs det samarbete. Sasha, på vilket sätt skulle du säga att eh, finansbranschen är ansvarig? Ja, det är väldigt lite blandad kompott i relation till det här ansvaret för att jag menar finansbranschen under många år nu pratar jag framförallt om det här med hur man har integrerat ESG i sina förvaltningsprocesser i fonder och erbjudanden. Det här som Adam pratar om det är faktiskt sant att standardsättningen har ju sett lite olika i olika världsdelar vilket gör också att bolag vet egentligen inte vad, vad, vad är det de förväntas leverera men generellt sett så kan man ju säga att ESG har handlat väldigt mycket om processbeskrivning hur man processar de här aspekterna både E och S och G att hur man driver sin verksamhet. Men det som har varit problem och det som är utmaningen det är att vi ser fortfarande inga resultat. För tittar du på den mängd kapital som har investerats enligt UNPRI eller vilka andra typer av ramverk så är det väldigt mycket pengar på papper men i verkligheten så innebär det inte att vi får bättre arbetsvillkor eller mänskliga rättigheter bättre eller minskade utsläpp så det är fortfarande ganska stor diskrepans mellan det ambitionsnivå och resultat och det är kanske det som Adam pratar om det här med standardsättningen, ramverken som tas fram som kanske kommer att hjälpa oss att driva det här åt resultathållet för det är det jag är intresserad av att se. Hur kan vi liksom skapa resultat i relation till ESG? Adam, ni på Nasdaq har ju tagit fram en ny grön certifiering, Nasdaq Green Designation. Kan inte du berätta lite grann om det här? Jo, men Jag tror ju att standard behövs för att vi ska prata på, på samma sätt och definiera saker på samma sätt. Eh, utmaningen vi har är att vi är ju en börsaktör här i Norden. Vi är inte en börsaktör i Europa. Och utmaningen vi har lite är att Varje börs håller på att definiera egna standarder. Vissa definierar inga standarder. Sen är det EU-taxonomi, men sen är det inte helt tydligt vad EU-taxonomi betyder och när den kommer börja appliceras och hur den ska appliceras. Så Det skiljer sig åt. Där man har lyckats, kanske på, framför allt på, lånesidan, på obligationssidan, där de har satt vissa standarder på gröna obligationer och sustainable obligationer. Och det är det vi tittade på när vi som Nasdaq här i Norden satte, började sätta en standard som heter Nasdaq Green Designation. Det vi såg var att det började, från att man har definierat pengar som gröna, och det är ju egentligen vad alltså obligationen är, att man allokerar pengar till ett visst projekt som har gröna ambitioner, så såg man nu att man började definiera bolag som gröna. Och vi har ett ansvar att för bolag som är noterade att vi på något sätt kvalificerar dem för olika anledningar. Kvalificerar för att vara noterade. Om de ska vara gröna så bör vi kanske vara med och sätta en standard. Mm. För Vad är definitionen av grönt enligt Nasdaq? Och det kanske inte räcker, men principen är egentligen den att vi vill egentligen definiera lite som olympiaden. För att kvalificera för olympiaden så måste man kunna springa 100 meter på 11 sekunder. Sen om det är vissa bolag som springer på 6 sekunder, det är en annan fråga. Det ska inte vi mäta. För Vi ska inte hålla på rejta bolagen, precis som inte vi säger att det ena bolaget är bättre än det andra. Men däremot så tog vi fram det här Nasdaq Green Designation som utgår från att vi sätter en vad som är mätbar standard för att definiera sig som en grön aktie. Därför finns det nu två benämningar som man kan ha inom Nasdaq Green Designation. Den ena är Nasdaq Green Equity och den andra är Nasdaq Green Transition. Equity. Och, och Det är två skillnader. Det ena är green equity, då har man mer än 50 av omsättningen kommer från gröna aktiviteter och mindre än 5 av omsättningen kommer från fossila bränslen eller fossila aktiviteter. Eh, och sen har du det här med green transition som betyder att man investerar mer än 50 i gröna aktiviteter. Så att det här är liksom, de här benämningarna är sen också alinjerade med EU-taxonomin. Så att vi tycker att vi har hittat en standard som är mätbar, som är tydlig och för att säkerställa kvalit kvaliteten i det här så har vi utnämnt experter som verifierar, bland annat CISR och ESG Moody's eh, Solutions. Så att det är inte vi som Nasdaq som är experterna, men vi har andra som hjälper oss verifiera det här. Vad, vad tänker du om det här? Sasha, låter det som att det är tillräckligt? Allt som leder till att vi ska få bättre transparens kring hur de här bolagen jobbar är väldigt bra. Jag ser det här som ett första steg, bra steg som, som Nasdaq har tagit. Sen ska man också tänka på att genom att definiera en verksamhet och det är, utifrån ett ESG-perspektiv, definiera en verksamhet i grön eller inte grön säger inte heller så mycket om hur bra är de egentligen och det är det Adam de pratar om, liksom, springer de på 6 sekunder eller 11? För oss i många fall är det ganska viktigt också inte bara att de definieras mm. gröna utan hur, hur bra är de på det här egentligen? Exakt. Och jag tror att, att det här kan vara första steg, det är positivt. Sen tror jag att den här verifieringsdelen det är det som som Security Exchange Commission i USA har kommit med och mycket starkare, mer stringent EU letar just efter den här modellen av verifieringen. Att man verifierar att det verkligen är så. Mm. Och, och i och med det så kommer man antagligen minska mängd greenwashing som, som pågår just nu för det pågår extremt mycket greenwashing i, i hela ESG-världen. Det, det gör det. Hur, hur Adam, det skulle vara intressant att höra också hur kan ni på Nasdaq se till att uh, motverka just det här med greenwashing vilket har ju blivit uh, någonting som vi har sett mycket under senaste tiden? Absolut, och, och jag, det här är ju liksom utmaningen när vi börjar verifiera någonting ur det perspektivet. Och, och, men där har vi då bestämt att vi är inte är experterna. Vi vill förlita oss på experter och jobba med experter. och Sen vill vi sätta tydliga standard. Utmaningen är inte att... Det finns säkert bolag som har definierat sig som gröna, som är seriösa och som är ambitiösa, men det är inte kvantifierbart och kanske inte mätbart och inte tydligt hur de har definierat sig och vem det är som har hjälpt dem definiera. Och därför så rullar vi ut den här standarden och det här programmet. Det är inte obligatoriskt just nu. Det är liksom att säkerställa att de som är ambitiösa och vill definiera sig som gröna ska använda den här standarden. Eh, och jag tror att det hjälper att vi sätter en standard för annars blir det här en fråga om subjektivitet Vem, och sen också kredibilitet. Vem är det som har hjälpt dem att definiera sig som gröna? Mm. Och det där måste vi ta bort för då blir det tydligare. Sen är, är det som Sancha säger, räcker det här? Nej, det är inte det som räcker. Det som räcker är att alla ska vara mer ambitiösa än så här, men vi vill sätta en lägsta nivå. Ja, men Debatten och diskussionerna kring ESG har ju pågått nu under massa år, som ni nämnde här i inledningen. Men kan man säga att, eller Sasha, ser du att det är nu som vi ser en förändring på riktigt? Jo, det är en inom ramen för man ska säga ett område så ser jag ganska mycket och det är just det här på regleringssidan och att aktörer som Nasdaq och många andra som är alltså, del av den traditionella finansiella infrastrukturen att de börjar göra det här innebär eller betyder otroligt mycket för branschen tror jag generellt globalt. Betyder det någonting för vår värld? Ja, det gör det definitivt. Sätter man den här typen av regler och gör man precis det som de pratar om det är att man lyfter liksom, fram frågeställningar, försöker flytta liksom, gränserna för vad bolag ska hur de ska liksom rapportera, vad är det de ska verifiera för information. Så flyttar man ju naturligtvis alltså hela tiden sektorerna framåt. nu. Det finns ju Det här med gröna bolag, det är kopplat till miljö framförallt miljö, alltså klimatsidan. Och det, det, det stora nästa grejen kommer vara okej, okay, givet det vi har lärt oss, Ryssland, Ukraina och hela den biten. Vad kommer, hur kommer mänskliga rättigheter in i det här? Sociala, ägarstyrningsaspekter och så vidare. Så att, Det här måste ju liksom vidareutvecklas. Men jag tror att skiftet handlar ju framförallt, EU har gjort det, Security Excelteon Commission i USA. Så det, det, man, lyfter ju liksom, man flyttar ju regelverken och när man gör det så, så tar det liksom ett tag innan de här hjulen bara snurrar på riktigt. Jag håller med och sen tycker jag dessutom att det är våran roll lite som marknadsplats, vi samlar alla ur ett noteringsperspektiv. så måste man ju också se på den onoterade världen. Och jag tror att det finns en korrelation med dem. Och det är där de två värdena måste korrelera. För att den onoterade världen har blivit starkare än någonsin med private equity och VC-värden som finansierar många bolag betyder längre i en annan ägarform som utanför det publika. Och jag tror att det är viktigt att de här två värdena korrelerar och sätter liknande standard. Så det där är enormt viktigt som ägare, att säkerställa att man stätter de kraven. Och Sen är det några andra perspektiv som är enormt viktigt. Det är att det är inte bara vi som sätter standard, men att Om vi nu sätter de här standarderna, att investerarna börjar ställa kravet på bolagen att de lever upp till de här standarderna. För när investerarna börjar ställa de kraven, det är då bolagen inser värdet av det. Det kortsiktiga värdet ur ett investerarperspektiv. Sen finns det andra värden som vi pratar om, att det finns andra stakeholders, andra kunder och anställda som kommer också kräva det och Sen tror jag i längden tror jag att vi kommer behöva se över alla parametrar ur ett ESG-perspektiv som börs. För att Där är det viktigt att det inte bara är E som är det viktiga men ur ett hållbarhetsperspektiv att man även tittar på S och G. Mm. Så att vi har en roll att spela där. och det liksom, Vi vill säkerställa att vi gör det på ett tydligt och transparent sätt. Jag skulle vilja avsluta med en stor men väldigt viktig fråga. Hur kan man gå från ambitionen om ESG till att vi faktiskt ser konkreta resultat här i vår värld? Det är en fråga liksom, hur vi ska få till det. Men om du tänker att, att det finns en ambitionsnivå och den ambitionsnivån har förtydligats och det har varit massa åtagande, pledges från både finanssektor och företag. De är publika, nu går vi in i ett stadie då man börjar liksom granska, skrapa på ytan och titta så här, men vad betyder det här egentligen? Svänger ni om verksamheten? Lägger ni om era affärsmodeller? och så vidare och Nästa steg kommer det antagligen bli att man nu kommer börja på något sätt liksom skilja mellan... Okej, okay, det är de här som leder och det är de här som är laggards. Det är de som behöver... Liksom skapa upp sig. Uh, vad är det vi behöver göra? Vi har inte lyckats koppla, uh, göra decoupling från alltså den ekonomiska modellen vi har och CO2-utsläpp vi har. De är fortfarande ganska nära varandra vilket innebär att vi måste ändra framförallt på energisidan. Uh, energitillgången i, i den världsekonomi som vi bedriver just nu, att den måste vara betydligt mer förnyelsebart. Det är den stora frågan och det ser man ju nu också i det här kriget i, som pågår i Ukraina. Att det är så fort det här händer, då, då är det energifrågan som blir den första frågan på bordet som man måste Både utifrån ett säkerhetsperspektiv, men också utifrån ett miljöperspektiv. Har du något du vill tillägga, där Adam? Ja men Absolut. Jag tycker först och främst att det finns väldigt mycket ambitiösa bolag. Och Bolagen blir och mer ambitiösa. Och de ser det här som inte bara nice to have, som vi pratade om i början. Men det måste must för att differentiera sig både mot investerare, också mot anställda och de övriga stakeholders. Så att vår roll på Nasdaq är väldigt mycket fokuserad på vad är det vi kan göra för att hjälpa de noterade bolagen att hantera de här kraven och den ambitionen de har. Så vi har gjort ett antal olika investeringar. Vi investerar bland annat i en plattform som heter Puro Earth som handlar om klimatkompensering. Vi lanserar ett index som mäter kostnaderna för klimatkompensering. Vi satsar på väldigt många verktyg och plattformar för att säkerställa att vi stöttar de här bolagen i sin ambitiösa resa. Sen är det viktigt att alla blir ambitiösa och att den här standarden som vi sätter blir verkligen en hög nivå och en ambition som alla ska leva upp till. Så att, inom olika parametrar. Men i längden så är det början, början var länge sedan, men, men vi är på en bra start nu. Men det krävs mycket mer. Mer långsiktighet framförallt. Verkligen. Ja. Tack till er båda för att ni kom hit och pratade om det här mycket viktiga ämnet. Tack. Tack.